Klockan är 7 på morgonen och vi är i Tärnaby. Den första snön har fallit under natten och slalomsäsongen kan börja. I varje fall för Maria, lillebror Johan, Andrea och Lisa. De har ledigt från skolan och övertalat sina föräldrar att skjutsa upp dem till Tärnaby. De ska ha sitt eget privata skidläger. Under sommaren har de tränat slalomsvänga inomhus, men nu finns det äntligen snö. Just bakom solen. Där var solen kvinna, där är det fint på vattnet. Det är som guldvatten. Mm. Ja, vi har det sen. Kom igen, Maria! Det är roligt med att man är ute hela tiden och det går fort och så. Det tycker jag är skojigt. Första åket på ett halvår, Maria. Ja. Hur känns det? Det är roligt och ja, det är mycket roligare än att vara inomhus. Det är roligt att åka och jag gillar snön också. Hur kände du då när du vaknade och var fullt med snö ute? Jätteroligt. Och längtade och tills för att få åka. Tjejerna är bästa kompisar och tävlar alla tre för Umeå Holmsund skidklubb. Drömmen är självklar att bli lika bra som Pernilla Wiberg. Johan är också glad att äntligen få åka slalom. Betydligt roligare än att göra tråkiga armhävningar. Fast jag är ganska klart. Fast det är jättesvårt med pjäxor. Just. Och så sen är det tungaste när jag ligger och kör med tung utrustning. Det är roligt att åka utförs när det är just när man åker super-G. Då är det mest utför fast jag får inte åka super-G. Han är bara 6 år gammal men har redan börjat tävla. Johan gillar när det går fort. En av idolerna heter Ingmar Stenmark, en annan är syrran. Och det är nog visst med att åka i just den här backen. Det är nämligen här som slalomstjärnan Ingmar Stenmark lärde sig att åka skidor. Solen går ner tidigt i Lappland och det är dags för pistmaskinerna att ta över i backen. Men det är inte slut på det roliga än. Är det så här en dag ska avslutas i bastun? Ja, varmt och känt. Du råkar hitta pengarna på något sätt av en slump. Årets första skiddag har tagit på krafterna. Lite mys i soffan innan middagen hör till. Det är viktigt att man äter mycket mat när man har tränat hela dagen. Favoriträtten korv och makaroner slinker lätt ner. Det var länge det tog att smöra. Gänget har bestämt sig för att vara först i backen i morgon bitti. Det är dags att krypa till sängs. Godnatt!